Vill du ha den? Synd! Kommer du inte in? Va? Vad vill du? Har du sett dig själv eller? Dra ditt äckel. Jag behöver hjälp. Ja, jag misstänkte det. Har du lite mat? Nej. Men jag åt det sista jag hade för några minuter sedan. Har du lite pengar då? Ja, kolla i brunnen. Ja, där kanske du hittar något. Om du har tur. När ska du komma tillbaka till verkligheten? Vad menar du? Inget. Vill du ha den? Va? Vad gör du, Karl-Erik?